Oftast är det bara filtret som blir rent när du rengör fläkten. Men var tror du resten av fläckegeln hamnar? Precis, inne i fläkten. Som tur är finns EasyClean, så du får rent hela fläkten. Men först behöver du en vuxen, typ en helt vanlig mamma. Hej. Nu lossar hon här. Plockar isär och kör allt i diskmaskinen. Klart! Förutom att det blir helt rent får du bättre luftflöde och minskad brandrisk. Hej då, mamman!